Hej, Adam på verktygsboden här. Idag så ska vi ta en titt på den här plasmaskäraren. Cut 70 heter den. Första gången jag kom i kontakt med plasmaskärare var när jag skulle koppa ut delar till en tank. Och innan så hade jag gjort det med plåtsax och kanske vinkelslip också. Det tog lite tid och sådär, men när jag väl testade en plasmaskärare så var jag helt såld. Jag var helt toppen och bara kunna skära ut i vilka former man vill, och det gick snabbt också dessutom. Så detta är en produkt jag varmt kan rekommendera. Cut 70 här då. Man brukar kategorisera det i ett produktionssnitt och ett klyvningssnitt. Klyvningssnittet på den här maskinen är 25 mm. Och du kanske inte får ett så snyggt snitt, men du klyver materialet. Och så ett produktionssnitt då, som blir lite finare, är upp till cirka 15 mm har du på denna maskin. När du köper maskinen så får du med det här handtaget. Delarna längst fram här kallas dysor, och de är utbytbara då. Det är en slitdel som du byter ut när de blir slitna. Och så har du en liten knapp här då som du slår av och på maskinen med. Sen så följer du också med en jordklämma som du sätter i bilkarossen eller plåten där du ska skära helt enkelt. Om vi tar och tittar på maskinen här också, så har du en ratt här som du justerar ampertalet du vill skära med. Och då så syns de här siffrorna i den lilla digitala displayen. Sen så kan du justera efter flödet av luft, för det krävs också tryckluft för att driva den här plasmaskäraren. Så att här kan du justera upp det till 15 sekunder. Sen så har vi en knapp här som det står 2T och 4T, och då kan vi kalla det kort- och långskärning också. För att i 2T-läget, om vi tar och tittar på handtaget här igen, så funkar det som så att du trycker på knappen och så börjar du skära, och du släpper knappen och ljusbågen slocknar. Ställer du den i 4T-läget istället, så trycker du in knappen och släpper den, och så börjar du skära, och sen så när du är klar så trycker du till snabbt på knappen igen, och då slocknar ljusbågen. Och sen så har du en liten ljusdiod här som kan vara bra att ha koll på, det överhettningsskyddet, så att kör du för länge så blir maskinen överhettad och då tänds den, och då får du vänta helt enkelt då tills maskinen har kylt av sig. Ett bra tips också när du ska skära, det är att kör du på höga ampere så skär en liten kortare bit i taget då, för att då kommer inte det här skyddet hoppa in så att säga. Kommer vi ta en titt på baksidan av maskinen här, så har vi här nere en vattenavskiljare med tryckregulator som följer med maskinen. Och det är bara för att när vi kopplar på tryckluften här så vill vi inte ha in någon fukt i maskinen, för att det är små ledningar och sådär, och ligger det kvar så kan det börja rosta och då går det hål, och så får vi byta de här delarna i maskinen. Så att en vattenavskiljare är ett måste. Sen så ställer du trycket, ställer du på 7 bar, så blir det bra arbetstryck för maskinen. Sen så har du on-off-brytaren här. Slår du på den där så startar fläkten och maskinen startar och du kan börja skära. Så, och då ska jag faktiskt använda den här maskinen, och det ska jag göra på den här MG:n. Vi ska koppa ur lite ur kardantunneln för att det ska få plats en V8 med växellåda där. Så att häng med här. Sådär, då är det lite finjusteringar kvar här, så kommer min kåpa passa alldeles utmärkt. Som ni såg här nu också, när du kör med plasmaskärare så använder du andningsmask, också skydd för ögonen, jätteviktigt, så att vi behåller hälsan. Detta var allt för mig idag, tack så mycket.